Hej och välkommen tillbaka till Todä-kanalen ännu en dag. Idag är det ju första advent så att säga och jag behöver ett ljus. Här har vi en soft cotton ljus. Wow. Nu ska ju ni se det här ljuset också, ska jag sitta så här hela videon. Idag är det första advent vilket betyder att det kommer gå så där snabbt tills det blir julafton. Så liksom vi kommer inte hinna blinka så kommer julafton redan vara här. Jag hoppas att inte allt för många av er som känner er besvikna på att det inte kommer vara samma slags julkalender som förra året. Jag vet att ni har sett fram emot det, för det har jag också gjort. Men som jag förklarat i tidigare videor så kommer det vara omöjligt för mig att ens hinna spela in en sån stor grej i år. För att jag har så sjukt mycket i skolan. Men håller det inte med att det här är också mysigt. Det är jättemysigt att hänga med mig så här varje dag, eller hur? Nu är det dags. Jag ser fram emot det här varje dag nu. Bara det här liksom. Det här får mig att fortsätta leva. Två. Hallå? Den ser mugglig ut. Men vad var det här? Det här är inte Kinder. Det är kexchoklad. Jag skojar inte. Nej, det är nöt. Jag har gått igenom alla era kommentarer från gårdagens video och jag valde ut en kommentar som kom från Bella som skriver barn. Alltså, du kan ju snacka om barn och om du vill ha barn i framtiden och vad du vill döpa det till och så vidare. Men jag tycker att det här det är en rolig fråga, så vi kör på det idag. Ja! Alltså jag måste bara säga innan vi drar igång, visst liknar jag den här ungen? Ja! Alltså jag har hans hår och jag ser ut som han. Off topic. Jag älskar barn. Alltså jag kan typ hantera barn när de är små bebisar och när de är typ mellan 7 och 8 år. Men alltså treåringar, de är så hemska. Så förlåt om du är 3 år. Du är en hemsk människa. Alltså det enda treåringar gör det är de skriker och skriker. Och skriker. Och för att de är i trotsåldern. Alltså, jag skulle ta livet av om jag var en treåring. Min gräns är nådd när det gäller treåringar. Och jag har massa erfarenhet av treåringar. Vilket jag kommer komma till snart. Och snart är nu. Mitt längsta jobb som jag har haft var faktiskt när jag arbetade som timvikarie och åkte runt på olika skolor och jobbade som fröken. Det var så kul för att på min arbetsplats så blev inte jag kallad för mitt namn utan jag hette fröken. Eftersom att jag jobbade som vikarie och åkte runt på massa olika skolor så medförde det att jag fick jobba med barn i alla olika slags åldrar. Från att byta bajsblöjor på ettåringar till att stoppa slagsmål i mellanstadiet. Jag vill tro att jag är bra med barn, men det är jag osäker på. Jag är ju väldigt lekfull som person och jag tror att barn har ganska kul med mig. Det blir lite fel när man jobbar som vikarie för att barnen ser mig inte som en fröken utan de ser mig som deras kompis. Jag kan inte bestämma och vara så här strikt och ha regler och säga åt barnen när jag blir arg. Utan jag är bara deras kompis. Jag går runt, alltså jag leker med barnen hela tiden. Så på något sätt är jag ju bra med barn. Men jag kan ju inte uppfostra dem. Och jag har så mycket roliga storytimes på den här tiden då jag jobbade som vikarie. Så jag tycker att vi ska ta upp 3 stycken små storytimes nu. Alltså det här är så jävla kul. Det var ju då en skola som jag fick hoppa in på ganska ofta. Och det var en väldigt bråkig skola. Det var mellanstadieelever. Och de var längre än mig. Men så när jag gick runt som rastvakt, alltså när man var rastvakt så var man tvungen att ha så här en gul väst på sig, gå runt där och leka boss typ. Fast man såg ut som värsta tönten. Och den här skolan, de eleverna, det var något seriöst fel på dem. Det gick inte en minut utan att det var slagsmål. Alltså, de slogs med knutnävar och knivar tänkte jag säga. Men bara med knutnävar. Och det var helt sjukt. Och ibland så var det bara jag som var rastvakt. För att jag var ju liksom vikarie av en anledning att de andra riktiga lärarna var borta liksom. Alltså jag var jätteliten då. Och så här alltså mer blyg än vad jag är nu. Så när de slogs där på skolgården var jag tvungen att gå däremellan och bara sluta bråka nu. Så var de längre än mig också. Så jag bara ni får inte. Men andra 2 händelserna, eller vad man ska säga, handlar om bajs. Känsliga tittare för bajs varnas. Det hände några gånger att jag blev inkallad till en avdelning på en skola där det var 1-3 år. Ingar. Och det låter inte så farligt kanske. De liksom, de kryper runt där på golvet och typ man ska bara passa dem så att de inte gör illa sig typ. Alla gånger då man skulle ha sovstund, för det har man ju. Jag skulle natta
sätta typ 20 barn i en och samma rum. Och så var det alltid en liten ungjävel som inte ville sova, som sprang runt och väckte alla barn. Så skulle jag natta alla om igen. Och det hade inte till den här saken som jag tänkte säga. Jag skulle byta bajsblöjor och jag hade ju aldrig gjort det förut. De fröknarna som jobbade på den avdelningen trodde att jag var så här pro. För de bara, gå och byt blöja på Olof här. Så skulle jag göra det för första gången. Och jag hade ingen aning om vad jag höll på med. Så stod jag där med bebisen i högsta hugg. Skulle torka rumpan. Och då kommer, vi säger att bebisen hette Olof. Jag kommer inte ihåg vad bebisen hette, jag brydde mig fan inte. Kom Olofs pappa in. Skulle hämta Olof och såg på när jag bytte blöja på hans barn. Alltså det var jättepinsamt för att han såg att jag typ dödade hans barn. Och den här sista saken då. Jag var jätteoerfaren. Det här var allt var liksom i början när jag blev vikarie. Så jag visste inte alls hur man skulle. Jag har ingen utbildning med barn. Jag vet inte hur man ska göra med saker och ting. Det här var på en annan skola. På en helt annan avdelning med typ 5-åringar. De var lite äldre i alla fall. Det var lunch och vi satt åt lunch. Och jag satt tillsammans med andra barn. Typ 7 stycken andra barn vid bordet. Hade en trevlig stund. Pratade om allt möjligt. Åt mat. Och sen så säger en av ungarna att han måste gå och bajsa. Och jag visste inte om barnen var tillåtna till att gå från bordet när de sitter och äter för att gå och bajsa. Men jag bara, ja gå och gör det du. Vi sitter där och väntar typ. Så fortsatte vi att äta mat. Och sen så hör jag mitt i maten. Färdig! Jag visste inte vad jag skulle göra för jag trodde att de här var så pass gamla att de kunde torka sig själv. Och barnen runt omkring mig kollade på mig och bara, fröken, han är färdig, du måste torka. Barnen visste mer än mig så jag bara, jaha, okej. Okay. Fortsätt att ni, så gick jag ifrån matbordet. Det här är varför typ jag inte vill vara vikarie längre. För att den här 5-åringen, det är så pinsamt. Det var färdigt pinsamt, det är ett barn. Och man stod uppe på alla 4 bara med röven uppe i luften och bara, torka mig! Det är väl så man gör med barn antar jag, men jag typ såhär, vad fan ska jag göra nu? Och så, men så gjorde jag det i alla fall. Och så efteråt så ungen bara, det finns handskar så du vet. Och sen så efteråt så gick vi tillbaka och åt vid bordet igen. Det här var alltså övergången till att svara på frågan om jag vill ha barn. Och svaret är nej. Jo, svaret är att jag vill jättegärna ha barn. Det är ju så här att jag är den åldern nu att jag är snart för gammal för att skaffa barn. Jag är snart 24 och det känns typ som att min så här biologiska klocka håller på att typ gå sönder. Och så fort jag ser en bebis så typ dör jag. Att jag vill så gärna ha ett barn. Det får vänta för jag måste satsa på min karriär innan. Jag hoppas att jag får en liten pojke när jag får barn någon gång i framtiden. Och då ska jag döpa min lilla pojke till Zacharias. För att jag älskar namnet Zacharias. Om jag får en liten flicka så kommer jag att döpa den till Tove. Idag så firar vi första advent. Nu är det slut. Är det någonting som ni redan har kommenterat att ni vill att jag ska prata om men som jag inte har pratat om, så får ni jättegärna kommentera det igen. För att jag kommer kommentarer från min senaste video liksom. Så från den här videon. Ha det så bra, vi ses imorgon. Toda! Klockan 18 varje kväll. Fram till julafton. På Toda-kanalen. Toda!